SCA har problemet att de har för mycket konkurrens inom blöjavdelningen. Därmed blir det svårt att få kunder att välja just dem. För att föräldrar ska anförtro sig till er så tycker vi att ni ska vara så naturliga och miljövänliga som möjligt. En logga ni skulle kunna ha är bebisar är naturliga, deras blöjor ska vara naturliga. Det är då bäst om ni använder er utan nästan bara naturliga material. Ni ska inte bespruta blöjorna med parfym för att det ska lukta gott. Istället kan ni utveckla blöjorna så att de blir bra. För att göra det så kan ni kolla på hur er systeravdelning utvecklar Libres och hur deras produkter absorberar så mycket som absorberar. En glad bebis leder till glada föräldrar. Om bebisen dessutom är glad i era blöjor leder det till att föräldrarna blir starkkunder hos er. Det är det vi vill åstadkomma. Vi vill även ha två storlekar på förpackningarna så att man har olika valmöjligheter. Det största paketet ska innehålla 85 blöjor. Vi tror att det är bra att tillverka stora paket då det är en förbrukningsvara som går upp mycket snabbt. Det är en bra, effektiv metod som leder till att man slipper att handla ofta. Det blir även billigare med stora förpackningar. Därför, dessutom så borde det finnas en förpackning med 5 blöjor. Detta blir till för ifall man ska bort det en dag och vill ha med sig lite mer. Vanligtvis är blöjor placerade i plastförpackningar. Dessa är svåra att återvinna då man måste smälta ner plasten för att kunna forma nya föremål. Detta släpper ut farliga avgaser och gifter. Kartong däremot måste man inte bränna upp för att återvinna utan man separerar istället fibrerna och häller på vatten för att rena dem. Så att man kan bygga ihop nya kartonger utan att man förbränner något. Detta leder till ett miljövänligare samhälle. Man borde försöka bli sponsrad av Hemköpika eller liknande. Då kan den affären placera varan på det stället det vet man står för. Står den längst ner så är det inte troligt att den är speciellt uppmärksammad. Om den istället står på en bra höjd så att den är lätt påbryt så är det stor chans att många väljer just den. Eftersom många är stressade och väljer den första scenen. För att småbarnsföräldrarna ska välja just era produkt kan ni ha med någon känd småbarnsmamma som alla nyblivna föräldrar känner till i kampanjen. En bild på hennes bebis i era blöja på en filt i gräset under den blåa himlen skulle kunna vara med på er förpackning. Detta bidrar till att man förstår att er produkt är miljövänlig, naturlig, vilket leder till att den är mer, ser mer lockande ut och tilltalande ut. Och det är då större chans att man tar just den. Vi behöver ägna oss åt målgruppen som är runt 25-30 år. Tänk er att det är deras första barn. Och märket är deras andra, har de säkert ett favoritmärke sedan innan. Det märket skulle kunna vara ni. En idé vi har är att man skulle kunna donera ett antal blöjor gratis till olika dagis runt om i Sverige. De kommer då använda dessa blöjor och ifall de tycker om dem så kommer de rekommendera produkten till föräldrarna. När dagiset inser att bebisarna är nöjdare, inte får lika lätt eksem och att deras blöjor absorberar mer leder det till att dagiset börjar köpa dessa blöjor och blir stamkunder, vilket kommer gynna bolaget eftersom dagis är stora konsumenter av blöjor. Vi heter Lisa, Sofie och Maja och vi är elever och kommer från Friberg skolan.